Alltså jag dog ju för Ed Sheerans Shape of You första gången jag hörde den. Så hörde jag den på en flygplats i New York. Och så började jag liksom sjunga den på svenska. Och sen så satt jag i alla flyget och bara testade lite. Tycker den förtjänar en svensk text. Min version av Shape of You kommer låta lite som att den hade kunnat vara med på mitt album, Större. Jag heter Molly Sandén och jag har precis spelat in något alldeles speciellt till er i Spotify Studios i Stockholm. Håll utkik efter min Spotify-single.